Magdalena Andersson, vi har Expressens kamera där någonstans. Magdalena, vad väger budgeten? Ja, den är fullproppad med reformer så att den väger tungt. Ja, den väger en hel del. Minst som tyngre än ett nyfött barn. Du, Moderaterna, Ulf Kristersson, ekonomisk-politisk talesperson för Moderaterna, han säger nu att Moderaterna, de kommer att lägga fram en budget i balans. Varför gör inte du det? Ja, det är ju så att vi ser till att värna välfärden i den här budgeten, och det är precis det tillskottet som vi gör till kommuner och landsting som också står för det underskott vi kommer ha nästa år. När Ulf Kristersson satt i regeringen, ja, då försämrades det offentligfinansiella sparandet varje år. Vi gick med större och större underskott för att man lånade till stora skattesänkningar. Det är inte en politik som Sverige ska tillbaka till. Han säger att du är oansvarig, är du det? Ja, om man jämför med hur underskotten såg ut på hans tid i regeringen, ja, då är det ett riktigt dåligt betyg till honom själv, från honom själv. Tack. Magdalena Andersson, din tredje höstbudget.